Vi har ju också Växjö kommun som faktiskt är vattenkraftägare. Och vi ska få höra från Andreas nu lite om ett praktikfall från Växjö kommun. Så jag lämnar ordet över till dig, Andreas. Ja, jag heter Andreas Hedren och jag är sjömiljöansvarig på Växjö kommun, anställd på tekniska förvaltningen och ansvarar bland annat för förvaltningar av våra dammar och vattenkraftverk som vi äger ett 15-tal utav. Och jag kommer uppehålla mig kring kraftverk och miljö och de nya högre miljökrav som ställs på vattenkraft. Och belysa hur detta är för en ägare av småskaliga anläggningar. Den här bilden är från mitt favoritutflyktsmål, ganska nära mitt hem. Ett litet vattendrag som är i allt väsentligt orört sedan istiden. Det är så där litet flöde naturligt faktiskt. Det har någon gång varit ett jätteflöde i förhistorisk tid som har skapat detta. Så där ser det inte ut överallt. Det här är en annan bild från naturen när jag badade förra sommaren och stack ner handen på sjöbotten i en typisk småländsk sjö. Ser ni vad det är? Det är en järnklump, myrmalm. Det har ju egentligen gett upphov till nästan all civilisation i de här trakterna. Växjö är en handelsstad, men annars är det ju kring sådana här anläggningar, i detta fall Vartorps kvarn, som civilisationen har satt igång i de här trakterna. Det är Torpsbruk, det är Husby, det är Ålshult och det är ja, hur mycket som helst. Det är egentligen Växjö som är det stora undantaget. Hur kan det se ut kring en sån här anläggning? Detta är för övrigt en anläggning som var omskriven i dagens Smålandsposten som säkert många av er läser. De malde, malde mjöl där i kvarnen. Detta är Vartorps kvarn. Fortet är taget här vid en fiskväg som mynnar ner på nedströmssidan. En anläggning utan tillstånd där man bedriver verksamhet och som när som helst kan egentligen drabbas av något krav på förändring som är ganska svårt att lösa i en sån här känslig miljö. Och ganska kostsamt att återkomma till det. Här vid ett tillfälle när de maler mjöl inne i anläggningen, eller jag vet inte om det är, ja, så här ser det ut i alla fall där man maler mjölet. Jag kommer inte ihåg om de var igång vid det här tillfället. Då hade de nog inte fått stå så nära remmarna, tror jag. En annan bild av den här massan av anläggningar som helhet och kanske mer kopplat till kraft och energiutnyttjande då. Det är den här bilden jag har tagit från en statlig utredning från 1924. Det är statens plan för elektrifiering av landsbygden på Kronobergs län. Och här ser man då, ja, det blev mycket bättre så, ja, tack. En massa elledningar utritade. Det är nästan som blodkärlen i en kropp, stora huvudledningar här från de större kraftverken i nedre delen av Mörrumsån som går upp som huvudledningar. Så där är Hemsjöstationen och så går det ut vidare och så på en del platser är det mer lokala kraftverk då som bidrar till kraftförsörjningen mer lokalt. Men den här bilden vill jag visa att det här var ju staten som funderade och tänkte ut att det här behövs för att skapa bra levnadsförhållanden. Och så tänkte man då på 20-talet. Och så här ser skriften ut. Jag har försökt att hitta den igen. Jag skulle dela med mig den till någon här, men jag kom inte åt den. Den gick att hitta när man googlade på Kungliga bibliotekets samlingar. Allt det där följer ju träda, som de flesta vet. Det blev olönsamt, många av de där små anläggningarna. Och här är en sån anläggning som låg i träda i ett par decennier. Barsbro. Det är bara några mil norrut här. Här har vi någon från Barsbro Kraft AB, en liten lokalt aktiebolag som har sett som sin uppgift att försöka vårda och skaka liv i sådana anläggningar. Det var ju rent allmänt en renässans kring att ta upp driften och vårda och förnya de här anläggningarna. Mycket påhejat, uppmuntrat av elcertifikatsystemet runt millennieskiftet och ja, ända fram till helt nyligen. Nu är ju branschen ganska kall dock. Från den här anläggningen finns också den här. Just det är det gamla. Nu ser vi inte det nya. Nej, vi ser bara den gamla miljön här. Just det. Vid den här anläggningen finns det också en sån här fiskvandringsväg då, som Växjö kommun byggde, som ägde den här under några år. Ja, nu kommer jag in lite på när det börjar bli
konflikt då mellan olika miljömål. Och mycket är ju vattendirektivet som har satt igång detta. Konflikt mellan de här målen om biologisk mångfald och att vårda och utveckla sådana här miljöer som jag började med att visa. Och olika typer av mänskliga verksamheter i vatten då. Kulturhistoriskt intressanta. Här är en av våra, Åby vattenkraftstation, som jag ska säga några ord om. Och här är en annan sak i det hela. Man talar väldigt ofta om de här så att säga, punktkällorna i landskapet. Ett vattenkraftverk som är svårt för fisken att simma förbi och de kan dö i turbiner och så vidare. Sen är egentligen hela landskapet påverkat också. Åsträckor är så här helt rensade och blir inte så mycket biologiskt liv. Det är någonting som man får ta i beaktande också. I vilken mån man kan återställa åfåret till det här tillståndet eller så. Jag tycker en lite förenklad debatt som pågår kring detta är att det är allt fokus på de här kraftstationerna nu för tiden. Men ett minst lika svårlösligt problem om man ska uppfylla de biologiska målen är att vattendragen kan inte fortsätta se ut så här om man vill få tillbaka den ursprungliga faunan. Det är ganska självklart för oss som har jobbat med sånt här. Då ska vi se, nu hakar det här upp sig lite. Så, Åby vattenkraftstation. Byggd 1927. Får den finnas kvar? Det är faktiskt en högst relevant fråga i dagsläget. Hade jag ställt den här frågan för 4-5 år sedan så hade folk trott att det var spritt språngande galen. Det är klart den ska stå kvar. Men nu är det så att Växjö kommun övertog den här från Sydkraft runt 1980. Bedrev produktion under ungefär 30 år, rätt så likartat. För några år sedan bestämde vi på mitt förslag att vi ska söka tillstånd för enligt miljöbalken för att förnya och rusta upp det här för att det behövs för fortsatt drift. Att man gör ett större arbete och då är det bra tillståndspröva. Och det är inte så säkert att den får finnas kvar. Kan man undra varför det är och hur ser det ut i Åby? Vad är det som gör att den inte passar in i Åby då? Måste det vara någon som tycker att den passar inte in där helt enkelt. Här är en liten karta över Åby, hur det såg ut innan kraftverket byggdes. Den är inte jättesnygg, men det är en karta från 1925. Då får man ta vad som finns. Så här såg den ut 1925. Det här är sjöyta Helgasjön. Här är en ö. Här är kanal. Här är kanal och det är en sluss där. Där. Och så är det vattenyta där ovanför en pil i vattenytan i strömriktningen. Då är ni med i kartan va? Och så är det en massa hus här på den här ön och in till åfåren. Det är olika typer av vattenverk, kvarnar och annat som har varit där, möbelfabrik och allt vad det är. På en annan äldre karta är det ännu fler vattenverk. Och så är det en liten sidofåra här. Som är en fiskvandringsväg som är byggd innan kraftverket byggdes. Och det finns andra liknande kartor som vi har faktiskt varit tvungna att ta fram och dokumentera så noga som möjligt hur Åby sett ut. För att egentligen på något sätt motivera vårt existensberättigande att ha kvar vattenverk i dagens läge. Man kan, tycker jag, dra en slutsats eftersom man har byggt den här fiskvandringsvägen som dessutom inte fanns på kartor från början av 1800-talet. Så är det antagligen så att något av de tidiga vattenverken där i Åby har utgjort ett totalt vandringshinder. Så att miljön i Åby har varit påverkad mycket länge. Och nu vill kommunen då rusta upp och bibehålla en befintlig kraftstation, förbättra fiskvandringsvägen, uppströms och nedströms, tappa mer vatten i fiskvägen, installera fingaller. Men från staten som helhet får vi synpunkten att det där är inte lämpligt och det är framförallt inte lagligt. Vi har inte kunnat visa att vattenkraftstationen är i överensstämmelse med tidigare tillståndsgivna verksamheter. Det sa vi redan från början när vi började samråda att det kommer vi aldrig kunna visa. Vi har sökt efter olika material och finns inget som visar att det ersatte någonting som var exakt likadant. Men utifrån den här bilden att så här påverkat är det Åby och har alltid varit, eller alltid sedan väldigt mycket lång tid tillbaka och i vart fall innan stationen byggdes. Så har jag levt i tron att det är rimligt att man kan lagligt förklara den nuvarande kraftstationen. I vart fall när den inte är i drift. Och ser det som att minimum att den får stå stilla där. I det vi kallar nollalternativ som är en sån här tillståndsprövning. Men
det är liksom den enda synpunkten från staten är att vi får inte räkna in att kraftverket står där ens stilla som en grundförutsättning i det ansökningsmålet. Och då kan jag bara säga att jag förstår varför det inte är en rusning till domstolarna att folk miljöanpassar, går in med tillstånd och vill göra det miljö- och kvalitetsarbete som alla säger att man vill göra. Om staten uppträder så oerhört nitiskt mot ett sånt här projekt så är det liksom bara att man spjärnar emot som ägare. Jag hade inte gått in i detta med mina privata pengar kan jag säga, men nu vill ju kommunen inte bedriva detta på några oklara grunder, så nu är vi inne här i ett ansökningsförfarande. Men det är ganska svårt att vara optimistisk kring prövningen av såna här den här typen av anläggningar, särskilt när det är en kulturhistoriskt värdefull miljö. Man kan ju jämföra lite detta också med, jag har hittat handlingar från 1940-talet som utmynnar i en dom. 5 minuter, det räcker. Det var så här att det är en känslig sak i det här som inte alla kanske känner till, att i Åby finns det en sluss. Det är en av anledningarna till att vi vill inte bara sälja detta eller göra sig av med det, utan vi vill att sjöarna ska fungera med sina vattennivåer, slussystemet ska fungera. Och det var ett problem redan på 40-talet när kanalbolaget gick i likvidation. Då kunde man läsa tillbaka de här handlingarna från 40-talet att i 10 år höll kammarkollegiet, fiskeriintendenten, kommunen och olika intressenter på att försöka hitta en lösning och bevara detta. Det slutade med att kommunen gick fram och tog kostnaden och ansvaret att bevara slussen. En förlustaffär är det ju. Man kan säga så här, det kostade mycket pengar, men nu kostar det mer en gång till. Det är liksom... Det är ganska svårt att vara kulturmiljövårdare och försöka modernisera och hålla igång detta. Här finns ett tillstånd har jag hittat i mitt kvalitet som arbetar här i ansökningsprocessen. Men det rör själva slussen, så vi har rätt att ha kvar stenarna, men inte att reglera och ha vatten i den. Men detta är inte bara skratta åt, utan tänk på detta, alla som jobbar ansvarar för vård av kulturmiljö. Så det är, en kommun kanske reda ut detta, men en privatperson hade inte gjort det. Ett annat exempel, en damm i närområdet här som ser ut så här, där ägarförhållanden är lite oklara. Den kommer ingen vilja träda in och fixa. Det här är en av våra dammar som jag hade ute i några anläggningsgubbar och vi fixade den på 2 dagars jobb. Det var inga problem alls på den tiden. Så det som vi gjorde då i bilden till höger, det kan man inte göra längre. Utan det blir tillstånd och det blir svårt och krångligt. Och då får vi fler sådana här objekt och det är miljö- och säkerhetsrisker, det är inte alls bra. Lite för att hantera det, jag sa inledningsvis att vi har 15 dammar och kraftverk. Jag känner att det kan bli hur svårt och komplicerat som helst i ett enskilt ärende. Så har jag tagit fram ett förslag till åtgärdsstrategi för alla våra dammar och vattenkraftverk och under hand. Diskuterat detta med Länsstyrelsen också som är tillsynsmyndighet. Och landat i det här förslaget som tar sikte på ett miljö- och kvalitetsarbete arbete kring alla anläggningar och vissa investeringar i produktionsökning och annat också. Om vi följer det här arbetet så är de rätt så nöjda med det på Länsstyrelsen och vi tror att vi kan uppnå någon slags överenskommelse att vi jobbar i huvudsak enligt detta och därmed är det bra. Och det är ju värt väldigt mycket för oss att kunna jobba så. Frågan är hur kan man överföra de här goda erfarenheterna om man sitter med enstaka objekt som enskild ägare, så är det lite svårare. Men i alla fall, det kan vara ett positivt exempel på att från ganska kritiskt dialog mest med staten kring detta har vi nog ett fungerande, begynnande samarbete, tror jag. Ja, det var en liten glimt av svårigheter kring att äga såna här små anläggningar. Lite dystert kanske för vissa, men jag tycker det är rätt så viktigt att komplettera den här bilden, för att man säger många gånger att man vill bara att allting ska tillståndsprövas, men det är inte så bara, utan jävelskaperna sitter i detaljerna på något sätt, att det är inte alls bara tillståndspröven när du får höra att nollläget är att du ska återställa till någonting som inte har varit på flera hundra år. Det är jättesvårt. Det var kanske bara för 10 år sedan, men det är det inte nu. Tack så mycket, Andreas.